Ja, hej allihopa. Det vi ser här är Sergeant Cup Hacky Hell of Brawl, Combatty Conan Brawl, med sitt matchande kamouflage. Fast jag kan väl inte säga direkt detsamma om Cups kamouflage. Ja, vad kommer han med då med? Ja, här har han sitt klassiska vapen. Snyggt undangömt, till skillnad från G1-erna, där man var tvungen att lägga vapnet åt sidan och sen förmodligen tappar man bort det efteråt. Han har även två grejer här, en där, en här, och en krok på geväret som gör att han kan kroka fast det. Fast jag vet inte tusan om han nu har det bästa försvaret, Kapp. Jag menar, hej. Men han har i alla fall en schysst design med lite röret. Är grönt. Var det där rätt korkat? Medan geväret är grått. Så det hade varit bättre om man hade färgat om i nagelsröret grått. Så hade det matchat bättre upp med geväret. Men sånt är det. Annars så ser den faktiskt väldigt mycket ut som en A-traktor. Jag menar, den är tänkt att se ut snabb med den här aerodynamiken. Men jag tror knappast att den här Cup är snabb som en raket. Nåväl, förhandlingsdags. Så för att beskriva den här figuren så är det lite grann som att du korsar Classic Iron Hydro Ratchet samt Classic Hound och lite grann Sunstreaker. Och då får du ett ungefär om hur den här figuren är. Classic Hound med de här hjulen som inte riktigt vill låsa fast någonstans. Ni ser ju hur de går. Och Sunstreaker på grund av de här grejerna som man måste fälla om. Som är i vägen lite då och då. Lite grann också som Classic Bumblebee kanske. I alla fall. Och sen också att i fordonsläget så ser den ju ut lite grann som Iron Hide Ratchet. Det där med att den är krockskadad och det. Nåväl, annars ganska schysst. Alltså jag tycker inte vi ska klaga om backpacket ändå. Jag menar, herregud, jag har sett värre backpack på figurer som håll tyst, va? Annars, helt främ. Har sitt gevär redo för att skjuta med. Bortsett från att jag tror knappast att han kan ta ut någon större armé. Såvida inte någon ger han en sportig chans. Så, för att summera upp den här recensionen, vad kan jag säga om? Ja, Cup var ju med första gången i 1986 års film, som ni redan vet. Där han var någon form av cybertronisk lastbilsaktig grej som jag inte får svidare förtjust i, men Så jag är verkligen nöjd över den här nya formen som han har fått. Vad mer kan jag säga om han? Ja, han är ju en helt okej figur. Han är verkligen en uppgradering sen Preceptor. Men kanske en nedgradering om man jämför med Trax. Men han är en helt okej figur. Vad finns det mer jag kan säga om? Ja, han kan hålla i de flesta vapnen. Och hans egna vapen kan förresten sitta här bak i. Tack vare de där tabbarna som vi såg i fordonsläget. Så det är helt snyggt. Det ser verkligen ut som en militärsoldat ute på maner. Med geväret som sticker upp där bak i. Som går att snurra till lite grann. Sådär, jätteskönt. Så ja, alltså, finns det egentligen något fel på den här figuren? Ja, egentligen inte. Han kan ju inte hålla Perfect Effect-vapnen ändå vidare bra, men han är ju inte tänkt att hålla dem, så who cares? Öppna händer, kanske inte heller det bästa alla gånger. Men jag tycker det är trevligare än att ha massa knogar som en hel del Transformers-figurer har. Men grejen som ni kanske märkte tidigare, som ni säkert kommer fråga om, som ska komma in på en av hans problem, så måste vi också komma in på, vad var det för någon låda han hade på flaket? Jo, lådan var nämligen ett uppgraderingssätt från iGear. Med detta fina G-märke. Och den här kugghjulet. Så har vi en skruvmejsel här. Och två huvuden. Här i har vi hans originalhuvud som ser ut som ett miffo. Med sin blå light piping. Jag är inte så vidare förtjust i det. Så har han ju också en till huvud här i. Som ser ut så här. Där han har en cigarr i munnen. Väldigt fräsigt ansikte. Ska
kan nog försöka använda dig själv på den här figuren vid tillfälle. Och så, aj, så är det den här lilla skruvmejs. Det var det minsta skruvmejs jag någonsin har sett. Men allting är skickligt undanstoppat. Och i fordonsform så ryms alltihop. Du stoppar bara på de här reservdelarna på flaket så, voilà. Och här har vi hans andra nya huvud då. Med sitt grin sådär. Alltså för min del spelar det faktiskt ingen roll om man har light piping eller ej. Jag menar, jag tycker det är en schysst figur. Den påminner lite grann om Botcon-figuren jag faktiskt höll på att skaffa. Eftersom att just då fanns det inga bra kappversioner. Vi hade G1-an egentligen bara. Och sen så hade vi bara Botcon. Och jag är faktiskt glad över att jag slapp skaffa Botcon-versionen. Så Botcon-versionen Cap är förbaskat dyr. Och egentligen är det bara en repaint av Cybertron Red Alert. Första versionen utav han med ett utbytbart huvud. Så för er som undrar om jag någonsin hade tänkt skaffa en Botcon-figur. Så hade jag faktiskt tänkt skaffa Botcon Cap. Men tack vare de snälla Hasbro. Så behöver jag inte göra det nu. Så om jag någonsin kommer skaffa en Botcon-figur. Det är jag väldigt osäker på. Dyra och oftast inte värt priset. Trots deras fina färger. Vad mer jag kan säga om Cap är ju att det finns en till version av han. Som är i Hobbys version. Stridsskadade versionen är den. Blå och med lite ja, lackskador och sånt där. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Och vi ses snart igen.